imorgon. Jag spelar prisen nu. Thank you.
Ja tror man måste starta om en kunder igen. Det kan vara så. Frågan är, kan du göra det? Det är inte vet. Jag är tveksam till att man kan starta den två gånger. Ja, vi kan behöva få en ny publishing point i så fall. Ja, frågan är bara om han... Första blir borttappat då. För att man kan lagra på kexan. Har han gjort det? Ja, han kan klippa ihop det. Thank you.
har vi en minut kvar av första perioden. Och har hittat från där ledningen.
genom nummer 19, Marcus Löf, assist nummer 31, Isak Alenius och nummer 33, Jens Kreimer. Yeah.
6.50 andra perioden så utökar Peter von Berglena till 1-3 genom nummer 16. Bra, då har vi rätt ut från målet. 1-3 målet gjordes alltså av nummer 68, Marcus Wallin. Ingen assist.
Och så stannar din inne i spelet. Ja, slutar det.